Vi fortsätter med våra standarddivator och nu har turen kommit till derivaterna av de trigonometriska funktionerna. Så derivatan av sinus x, cosinus x och tangens x. Vi hoppar över cotangens här. Vi tittar bara på sinus, cosinus och tangens. Och jag tror ni känner igen hur derivaterna ser ut. Så derivatan av sinus x är cosinus x och derivatan av cosinus x är minus sinus x. Så de här två funktionerna har varandra som derivator förutom det här minustecknet när vi deriverar cosinus. Och vi ska sen också plocka fram derivatan av tangens x. Låt mig vänta lite grann med hur den ser ut så vi kommer komma fram till den senare. Okej, men det besvärliga här då det är av de här tre så är den besvärliga att visa den allra första av dem. Sen kommer de andra två följa av de tidigare. Och vi börjar då med derivatan av sinus x och ska visa att den är lika med cosinus x. Och nu tänkte jag gå direkt och använda definitionen här. Vi har ju definitionen av derivata. F'x är gränsvärdet när h går mot 0. Och så av motsvarande differenskvot. Där vi tar f av x plus h minus f av x genom h. Så det här är definitionen av derivata. Och nu skriver jag x här istället för a. Det går bra. Så om vi ska titta på derivatan av sinus x. Så derivatan av sinus x. Och använda definitionen så vill jag alltså beräkna gränsvärdet när h går mot 0. Och nu vill jag låta f av x vara lika med sinus x helt enkelt. Så när jag skriver f av x plus h och f är sinus så ska jag skriva sinus x plus h. F av x då är sinus x. Så det är sinus x. Och sen delar jag med h. Och då ska vi titta på det här gränsvärdet. Och nu kan vi inte göra någonting direkt här. Men vi har ju sett tidigare att vi har additionsformel. En additionsformel för sinus. Så jag kan skriva om den här sinus x plus h. Så sinus x plus h. Och additionsformen det är att vi tar först sinus på x, cosinus på h. Och sen tar vi sinus på h, cosinus på x. Och nu får jag knappt plats här, så ska vi ha minus sinus x kvar här också. Och så delat med h. Då är frågan hur vi ska göra här. Det vi ser här för det första, det är att vi har ju, om vi bara tittar på denna och den här, så har jag ju sinus x gemensam. Så från de två så skulle jag kunna bryta ut sinus x. Så låt mig göra det. Och då får jag kvar cosinus h minus 1. Jag får kvar cosinus h minus 1. Och sen ska jag dela med h också. Och den skriver jag här. Så den skriver jag där. Och sen har vi kvar här sinus h cosinus x delat med h. Och det passar ju bra här för här har vi precis sinus h och h. H ska gå mot 0. Och det är ju faktiskt ett standardgränsvärde. Så om jag skriver upp dem tillsammans. Sinus h genom h gånger cosinus x. Så vet jag nu att när h går mot 0 så kommer den här gå mot 1. Det är vårt standardgränsvärde. Så den här kommer gå mot 1. Det vill säga den här kommer gå mot cosinus x. Och det är ju lite det jag var ute efter här. Så, men det som återstår nu här är ju denna biten här. Och kan jag visa att den här går mot 0. Kan jag visa att den går mot 0. Då är jag klar. Och då betyder det att den här kommer gå mot sinus x gånger 0 som är 0. Och den här går mot 1 gånger cosinus x. Och då får vi cosinus x. Då h går mot 0. Nu skriver jag limes här uppe. Det gäller att vara försiktig här så jag inte blandar beteckningar. Det är lätt hänt. Så egentligen ska jag skriva limes här då. Så jag ska skriva limes. H går mot 0. Och då ska jag inte ha gå mot, jag ska ha gränsvärdet är lika med. Så var nära jag gjorde fel själv här. Så då får vi cosinus x, gränsvärdet. Och då behöver jag inte skriva något då h går mot 0 här. Okej,
Men det återstår alltså att visa här att den här går mot noll. Jag påstår det. Och det är absolut inte självklart att denna går mot noll. Det är snarare lite trixigt att visa. Så låt oss titta på den här. Gränsvärdet h går mot noll av cosinus h minus 1 genom h. Och det här är ju ett farligt gränsvärde. För låter vi h gå mot noll direkt här så går den här mot cosinus 0 som är 1. Så jag får 1 minus 1, det är 0 genom 0. Så den är typ 0 genom 0. Jag kan inte säga någonting direkt. Jag har ju inget standardgränsvärde för cosinus. Jag har den bara för sinus. Så en strategi skulle kunna vara att skriva om cosinus här till sinus på något vis. Men jag har ju inget direkt omskrivning jag skulle kunna göra här. Däremot så om jag skulle försöka utnyttja trigonometriska ettan så vet jag att cos kvadrat h är 1 minus sin kvadrat h. Så hade det stått cos kvadrat här så hade jag kunnat skriva om den. Men då har vi ju bara cosinus. Nu har vi bara cosinus. Men det man kan göra här det är att man skulle kunna förlänga med konjugatuttrycket till cos h minus 1. Det vill säga jag förlänger med cos h plus 1. Och då får jag ha h gånger cos h plus 1 där nere. Och anledningen är då att då kan jag använda, nu ska jag ha limes här igen, då är vi väldigt, jag glömmer det. Nu ska limes här. Så limes h går mot 0. Och då kan jag använda konjugatregeln här uppe. Så jag får limes h går mot 0. Och så får jag cos kvadrat h minus 1. Så 1 i kvadrat. Och så genom den här h cosinus h plus 1. Och då ser jag här att nu har jag cos kvadrat h minus 1. Ja, om jag justerar den här lite grann så kan jag ju skriva att det här är ekvivalent med att cos, ska vi säga, cos kvadrat h minus 1 är minus 1 minus sin kvadrat. Så jag flyttar över ettan hit. Så här står alltså minus, här står minus sin kvadrat. Och så genom den här biten. H cosinus h plus 1. Nu har jag ju fått sinus h här. Och en av de här sinus h skulle jag kunna para ihop med h här. Det är ett standardgränsvärde. Och resten kommer att vara ofarligt. Cosinus h plus 1 är ofarlig. När h går mot 0 så går den här mot cosinus 0 plus 1 som är 2. Och den sinus h vi får över här den kommer gå mot 0. Så det här kan jag skriva som gränsvärdet h går mot 0 av, och så tar vi en sinus h para ihop med h, och då har vi en minus sinus h kvar, och så ska jag dela med 1 plus cosinus. Nu ska vi se här, cosinus h plus 1. Jag skriver den så. Så ja, så nu har vi här, denna här kommer gå mot 1. Sinus här, denna kommer gå mot sinus 0, den går mot 0. Och cosinus h, den går mot 1. Så denna går mot 1, denna går mot 0 delat med 2, som är 0. Så allting kommer gå mot 1 gånger 0, som är 0. Och det var det jag ville visa här. Och då följer resonemanget som jag hade här tidigare. Så då har vi derivatan av sinus x är alltså lika med cosinus x. Och nu blir det mycket lättare att ta fram derivaterna till de andra funktionerna. För om vi ska derivera cosinus x så vet vi att cosinus x kan uttryckas i sinus. Så cosinus x kan vi skriva som sinus pi halva minus x. Och i och med att jag vet vad derivatan av sinus x är nu, det är cosinus x, så kan jag använda kedjeregeln på den här. Här står ju sinus av någonting, så det är en sammansatt funktion. Så då deriverar jag först den yttre funktionen. Jag deriverar sinus av någonting. Och det såg vi ju att det var lika med cosinus av detta någonting. Så vi använder alltså kedjeregeln. Kedjeregeln. Och sen får jag inre derivatan och då ska jag derivera det här
den inre funktionen som är pi halva minus x. Och det jag får då, det är alltså cosinus pi halva minus x. Och derivatan av den här, det är ju 0 minus 1, så det är minus 1. Men sen vet jag också, cosinus pi halva minus x, det är ju lika med sinus x. Så här står helt enkelt, här står minus sinus x. Och då är jag klar. Så den här följer då genom att göra den här omskrivningen och använda kedjeregeln. Och nu blir det inte så farligt heller att plocka fram derivatan till tangens x. För derivatan tangens x, den definieras ju som kvoten sinus x genom cosinus x. Och nu känner vi till både derivatan för sinus och cosinus. Och det här är ju våran kvot. Så då kan vi använda kvotregeln. Och vi kommer ihåg kvotregeln. Har vi en kvot av två funktioner f och g och ska derivera, så deriverar vi ju först täljaren, behåller nämnaren och sen så behåller vi täljaren, deriverar nämnaren. Och så blir det ett minus emellan istället. Och sen får man då inte glömma att ta nämnaren i kvadrat. Så vi använder den här kvotregeln. Och nu är mitt f sinus och mitt g cosinus. Så jag ska börja med att derivera sinus. Och då blir det lika med cosinus. Och så behåller jag nämnaren. Jag behåller cos. Och sen behåller jag sinus. Och så deriverar vi cosinus. Och derivatan av cosinus var ju minus sinus. Och sen ska jag ha ett minustecken där. Och dela med nämnaren i kvadrat. Så då delar jag med cos kvadrat x. Och det jag får här uppe då, det är alltså cos kvadrat x. Och så har jag minus minus, det blir plus. Så plus sin kvadrat x genom cos kvadrat x. Och det här är ju trigonometriska ettan. Så det här är trigonometriska ettan. Så det är 1. Så derivatan av tangens är helt enkelt 1 genom cos kvadrat x. Så där har vi plockat fram derivatan av tangens 1 genom cos kvadrat x. Och då har vi derivaterna till våra trigonometriska funktioner. Jag tänkte skriva upp en variant här. Derivatan av tangens 1 kan jag skriva som 1 genom cos kvadrat x. Men en annan variant, det är att vi skriver om den här på ett annat sätt istället. Här ser jag att jag har cos kvadrat och här har jag cos kvadrat. Så ett alternativ är att jag parar ihop cos kvadrat här med cos kvadrat där. Så då får jag 1. Så vi får 1. Och sen så parar jag ihop sin kvadrat här med cos kvadrat där. Och då står det sin kvadrat genom cos kvadrat. Och det kan jag ju skriva som sinus genom cosinus i kvadrat. Men sinus genom cosinus, det är ju tangens. Så det här är 1 plus tangens x i kvadrat. Så ett alternativ form som vi kommer att använda senare också. Det är att derivatan av tangens är 1 plus tangens kvadrat x. Så vi kan använda vilken som helst av de här två.